spelar lite Dota. Affirma. Vi sitter här i natten, spelar lite Dota och pushar på smeken. När motståndet vi leker, vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och skivar och motståndet vi skivar. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och pushar på smeken.